Hej, jag heter Nike och jag bor på Rummare i Solberga. I skolan har vi olika styltor som man kan använda på rasten. Det finns en hoppstylta och vanliga styltor. I 10:an lärde jag mig att gå på styltor. Jag har försökt att sparka en boll när jag går på styltor, men det går inte så bra. Jag tycker att det är roligt att gå på styltor för att jag gillar att prova min balans.